det blir lite smeten kanske. Älskling, ska du gå ner och bo? Nej, det får jag inte. Jag hann inte ens säga färdigt vad jag skulle säga. Du finns ju med här redan. Det har vi varit förut. Kan det vara ursäkta om du la in det där? Jag stannar bakom karaten här. De springer in nu. Nolla. Jag kan byta om vi vill, men jag tyckte i och för sig den så rätt så rak ut. 413. Jag tänker vi chansar på det. Har du tittat på den? Eller vadå? Ja, jag var nere och kollade, ja. Sebastian. Kunde med det också. Ja, jag sprang som en jävla idiot. Du ligger i. Ja, jag bara sprang. Jag tänkte det får jag skynda mig så inte du behöver sitta och vänta. Jag märkte inte att det var borta ens. Du sprang som en liten lillare här du då. Ja, Kolla ja. garaget bak. Ja, Tar man ut. det var en lustig plats här då. Vart var de andra vattenflaskorna någonstans? Vad fan har jag lagt dem? Du sa det när jag frågade förra gången, men jag kommer inte ihåg vad du sa. Ligger inte det där inne vattenflaska? Här. Ja. Jo. Correcto mundo. Ja. Hur ska man sammanfatta det här då? När man åker och kollar på husbilar, det är ju inte helt enkelt alltså. Man får ju ganska mycket intryck i olika varianter av husbilar. Alla är väldigt lika men ändå väldigt olika skulle jag säga. Så att, nej det är inte helt enkelt och jag känner... Ska man byta husbil och lägga en jädra massa pengar på en husbil, då ska man ändå ha valt med omsorg innan tycker jag. Och inte bara, det här känns bra, det kör vi på. Så jag tror att vi kommer leta husbil ett bra tag innan vi väljer en husbil. Men samtidigt så känner jag tycker det är ganska skoj att åka och titta på husbilar. Och framförallt man lär sig mycket av att titta på olika husbilar, olika lösningar. Och så till slut så kanske man kan kompromissa och hitta den bilen som har lite av varje grej utav det man vill ha. Vi har ju kollat på Cartago, de har också en bil som är under 7 meter som är jättefin. Alltså där liksom inredningen ser lite lyxiösare ut, lite mer gedigen ut och sådär. Vi har dock inte sett någon sån bil i verkligheten. Så det är nästa steg. Så vi har några husbilsförsäljare, stora husbilsförsäljare som vi inte har varit hos men som vi ska besöka också. Och kolla på bland annat Cartago och lite olika husbilar. Så att vi kommer åka vidare på den här resan nu. Jag har inte sagt detta till Carola än, men jag funderar på om vi skulle undersöka Sjötorp imorgon. Se om vi kan få plats där. Nu är vi ju här i Kristinehamn, men... Är det riktiga Sjötorp då? Den riktiga Sjötorp denna gången. Och se om vi kan få plats där. På midsommar hamnade vi i Forsvik fast vi trodde vi skulle till Sjötorp. Ja, det är snurrigt värre var det. Men nu ska jag ta den här komma fram-ölen och sitta här och gotta. Det är ganska varmt, det är 22-23 grader, 24 grader kanske. Och bara koppla av lite. Sen ska jag ta fram murikan och gasolspisen och så ska jag brassa på 2 panerade... Vi grillar kött idag tycker jag. Jag har tänkt slippa grilla. Slippa? Jag tänkte att jag ska ta gasol. Du är ju en riktig man och grillar du, säger du. Jo, det är helt riktigt. Du har knappt bevisat det för mig. Men för den sakens skull så var jag inte så sugen på att ta fram grillen. Då. Jag tänkte att jag ska ta hit gasolen och murikan och så lite olja och så kör vi de där fiskbitarna. Men det är ju du som bestämmer. Nej, det är det väl för fan inte.
Ja, vi får se vad det blir av det. Vi har inte diskuterat färdigt den biten än, känner jag. I'm gonna tell you that I love you 100 times a day. You'll get tired of my voice, that's how much I'm gonna tell you that I'll miss you. I'll miss you if you go. Yes, I'm gonna let you know just how much I tell your mama, I tell your papa too. I'm gonna let everyone know about my love, so I really. Jag tycker hon är hårdhänt mot hennes kompis. Det är helt rätt. Du tycker hon gör helt rätt, ja. Påna bara. Går det bra, Alice? Går det bra? Jag ser att vi har 318 kvar. Fantastiskt att du kan ha det där kylskåpet igång hela tiden. Hela tiden, ja. Plus det stora kylskåpet. Va? Jag har druckit ett helt glas. Skulle det vara så märkvärdigt? Ja, men du dricker väl aldrig ett glas vatten sådär bara rakt upp och ner? Det gör jag. Jo, det gör jag ofta. Tvingar dig. Men annars så dricker jag ur flaskan. Älskling, Ta ju bara 2 koppar. krångla inte med mig nu. Du skulle vara... Jag skulle vara snäll idag. Ska vi åka rakt fram eller ska vi vända? Du kan vända om du vill. Går det? Ja, det går. Sjötorp. Sjötorp. Det blir spännande det här. Jag ser husbilar där framme. Men vad sa du att du trodde att det var någonting vi skulle hämta? Jo, men det är väl alldeles här uppe bara. Så det är väl bara att köra ner och ställa sig först kanske. Och kortet var väl till duschar. Vi ska ner här. Inte här. Eller jo. Jag tror det. Marinservice. Kanalkrogen. Sväng vänster, sen sväng höger. Minigolf. Utegym. Gästhamn. Varför står det inga skyltar? De står där uppe, men inte den. Det är inte Nej, där. det finns ju en del som man bokar, en som är obokad. Det var lite olika tydligen. Är denna parkeringen då? Ja, det kanske det är då. Du har ankommit till destinationen Ja, det är det. på Vad var det för höger sida. nummer? 36. 36. Det är 39. Jag tror att det är den här. Där. Här. 36. Vad det är? Ska vi backa in? Ja, du får backa in och så får vi ut sidan. Man De såg har inte så kört mycket. in där. Ser ju trevligt ut. Här är det Rolians och kommers, om man säger så. Ja, rejält med kommers här. Hallå lille bytte. Får ni vänta lite. Hallå lille bytte. Hur känns det? Verkar det bra? Skönt, reflekta lite. Ja. Det verkar bra. Här finns ju nog en hel del att kolla på här. Minigolf och lite av varje, tror jag. Här uppe ligger en restaurang. Fish and chips. Ja. Nu ska vi äta räkor så det blir ingen fish and chips. Nej, det verkar vara på andra sidan. Här har de rejält med cyklar och grejer. Och så är det Café Balsa. Nej, det går bra. Ja. Herregud vad mysigt det var här inne. Ja, vi ska se. Ja. Fantastiskt mysigt. Och så ligger båtarna på utsidan. Här hade jag kunnat tänka mig att ligga med båten. Men plats för många båtar där. Här ligger de gött segelbåtarna och motorbåtarna.
Det är mycket båtar här. Låter som det är någon som sjunger och spelar där borta på restaurangen. Där ligger en orrskär. En sån motorbåt hade jag en gång i tiden. Den åkte jag väldigt, väldigt mycket. Den med blått kapell där. Det är livemusik ikväll. Jag såg det. Det har jag väl också säkert. Vem är det? Vet jag inte. Det är nog någon lokal. Det är lite mer liv och rörelse än det vi har varit tidigare här. Det märks att det är ett populärt ställe. Jättemycket folk. Här slänger vi skräp och grejer sen. Sophanteringar. Ska vi se, nu ska vi spela på travet här. Det har jag glömt om nu i flera veckor. Kommers det var här. Ja, det är en jädra kommers. Han åkte också, han har säkert inte heller bokat. Men han var ju svensk så han borde ju ha förstått det. Vi får knö oss lite närmare. Så Ja. Stå mitt i Absolut. Vi breder inte ut oss mer än så här så det är helt okej. Du ska inte ha ut en massa... Nej, möjligen lite markis men det blir inte mycket. Klara sig. Så nu har jag spelat. En liten dyk. Så det blir romantiskt. Oj, här kommer mugos. Ja, är de mina? Nej, det var dina, ja. Keso på. Jag får ingen keso. Jag får skagenröra och prickig korv. Och här har vi keso. Jag kanske borde tagit den med keso jag också. Kataloppa upp. Jag ska ta min padda och bara kolla så att jag har rätt datum här på bokningen. Jag är lite nervös, alla börjar åka. Åh, vad gött det var med fralla och kaffe nu. Alltså, det var så jäkla gott så jag måste göra en halv fralla till. Alltså. Jättesmarrigt var det. Men vad fint det var här i Sjötorp. Dock en jäkla kommers alltså. Det är folk överallt och det är restauranger och kaféer och glassbarer och you name it. Så att det är klart, har man spenderbyxorna på sig så är detta ett jättebra ställe. Vill man kolla på båtar och kanalen så är det också ett jättebra ställe. Så här finns ju att göra. Nu ska det regna imorgon. Så jag tror inte vi stannar här mer än en natt faktiskt. Vi pratar om att cykla längs kanalen så jag vet inte hur vi ska göra det. Vi får se om jag orkar och lossa cyklarna och det inte börjar regna här nu. Det är lite halvskumt i himlen, lite blått, lite så. Men vi får se hur vi löser det hela tycker jag. Vill du ta sväng och ta med den? Jag har sett att det funnits en dag var det rucken. Herregud vad tungt lastad den båten är. Helt otroligt alltså. Ser du det på någonting? Ja, vattenlinjen här. Mycket guldpacke med sig. Det blev lite kvar när han köpte båten. Vet ni vad? Nu har Carola utmanat mig i en minigolftävling. Det kan ju bara gå på ett sätt alltså. Att hon vågar, det fattar inte jag. Så nu går vi till minigolfbanan. Du som är bra på allt. Jag som är bra på allt. Vojne. Vojne. Ja,
Här sitter jag helt ogenomtänkt och trycker igång kameran. Jag vet egentligen inte vad jag ska säga. Det är söndag idag och jag sitter faktiskt och svarar på kommentarer från söndagens film. Massa goda härliga kommentarer. Jättekul. Det har regnat hela natten. Så det som var så mysigt igår när vi satt här och käkade räkor och göttade till det under markisen byttes till världens regn. Så det var bara att gå in och sätta sig och sen har det regnat hela natten. Men innan regnet så hann vi faktiskt att promenera lite grann här i Sjötorp. Inga stora svängar men lite grann. Vi var uppe och gick vid Slussen då. Det är ju först en liten sluss när man kommer ut från Vänern in och sen så är det ett par slussar till. Många restauranger och glasscaféer och ja, här finns ju väldigt mycket om man vill äta gott och dricka gott och sådär, så finns ju alla möjligheter. Ställplatsen är helt okej. Dock inte när det regnar kan jag säga, för här blev riktigt slaskigt. Där vi står där är det jätteblött. Så när jag tar in kabeln nu så får jag göra ren den ordentligt, för den blir ju lerig. Så det var inte så bra. Men annars så måste jag säga helintrycket är såklart ett måste att se Sjötorp, och det har jag haft på agendan länge att jag ska åka till Sjötorp och titta hur det ser ut där, och nu fick vi möjligheten. Vi är ju liksom ute och kollar husbilar lite grann och eventuellt ska vi åka vidare och se om vi hittar någon mer husbil att titta på. Annars så går färden från östra Sverige till västkusten nu och hem till mig. Men sen är det faktiskt så att när vi varit hemma hos mig ett tag så är tanken att vi ska dra iväg igen. Och fortsätter tror jag och titta lite grann på husbilar. Vi ska botanisera lite grann och se om vi kan hitta den typen av husbil vi söker. Så här finns massa äventyr inplanerade. Exakt hur de kommer se ut är inte klart ännu. Jag har dragit på mig ett jättebra ryggskott tror jag precis alldeles nyss. Jag bara rörde mig lite grann och så pang smällde det till. Så nu har jag svårt för att röra mig helt plötsligt. Så jag hoppas att jag kan bota det snabbt här nu så jag blir av med det. Det är skit när man har kassrygg. Ja men så ser det ut. Nu kommer vi åka ner mot Mariestad och så får vi se om vi stannar där eller om vi åker till Lidköping eller vart vi åker. Jag har inte bestämt det än. Så att färden går vidare helt enkelt. Ja, nu lämnar vi Sjötorp för denna gången. Samtidigt som det rullar in en Concorde på parkeringen. Om det varit rött där, då kommer det en båtbilslussöppning. Ja, det var väl trevligt. Vi hade faktiskt tänkt att stanna en natt till och cyklat längs kanalen idag. Men eftersom det regnar och är tråkigt väder så lämnar vi det till ett annat besök, eller hur? Ja. För här finns ju en hel del att titta på tror jag om man vill, om man har cykel. Nästa gång ska vi äta i våffelstugan. Ja, och så ska vi äta i våffelstugan. Det ser mysigt ut. Där ligger en jättefräck skuta där borta. Ser man ställplatsen eller något där? Och här ligger Sjötorps pensionat. Bygdegård. Kaffe och hej. Kanalsimmet 3 augusti är det. Man får mycket fika här ser det som. Hej då Sjötorp. Jag har sett bilder på någon av ställplatserna där de har liksom som gräsmatta bredvid. Vad är det nu då? Kolla den gamla husbilen, vad fräck den var. Sluta. Den var ju fräck, kolla han har sån här motivlackering på mig. Kolla på den. Nej, men sluta. Den var fräck. Nu tittar vi framåt. Det är kvavt.
Mariestad. Vad tomt det var. Ja. Jag vet inte hur man bokar här. Vad står det på skyltarna? Det är Parkster. Ja, det är Parkster här till och med. Ja, men det är väl enkelt då. Vad ska det stå här? Alla, det är konstigt. En del kör och en del backar in. Vad är liksom... Man vill väl vara längst ut mot... Ja, men då vill man ju ha fönstren till. Då får man ju backa in nu. Nu har ju alla kört in där. Det var ju fönster här. Ett fönster. Kolla om det finns någon från det andra hållet då, som man kör in. Nej, det gör det inte. Ja, men det är på den andra sidan. Yttre hamnen med el, yttre hamnen utan el. Några backar och några kör in. Du ser, det här har de backat in på de platserna. Nej, men den som står där framme har ju kört. Ja. Men då får man ju gräsmattan på fel sida om man gör fel. Ja. Här skulle du kunna köra in emellan här. Ja, men då får vi fönstren rätt upp. Ja, men du har ju vattnet där, rakt framåt. Du sitter inte och tittar ut genom sidofönster så mycket. Nej, inte om du har en bil rätt sida. Men hade man backat in där ute, det gör vi. Då får vi fönstren rätt ut åt hållet. Skiter det att de andra har kört in, men det är ju några billängder bort ju. Ja, den där ska ju egentligen ha utsidan däråt. Så att gräset kommer på den Ja, sidan. visst. Ja, visst. Nej, men då måste du köra in. Nej, jag måste... Jo, då måste du. Annars får du inte gräset på framsidan. Fattar du? Det är också jättemärkligt. Men du kan ju dörren öppen och titta ut genom dörren. Ja, kan man... Jag tänker att man undrar om det... Nej, det blåser inte från havet heller. Jag tänker att då... Vad heter det? De vill att man ska köra in här alltså. Eftersom gräsmattan är på den sidan. Ja, det måste jag ha gjort ju. Sista gräsmattan är ju... Ska jag ta utan el eller med el? Ja, men vad skiljer det i pengarna? Det kostar 190 utan el. 220 med el. Men det är bara 30 kronor. Ja, det gör du som du vill. Ta el då. Yttre Du hamnen. behöver ju egentligen till, men det är klart det är lite enklare. Är det yttre hamnen där? 55 Ja, det är det. 14. Ja. Ja, det kan jag inte se. Ska du gå och kolla då kanske? Ja, men det måste det ha varit. Va? Så, nu har vi fått upp markisen här. Det kom några droppar alldeles nyss. Det började regna lite grann. Men solen börjar titta fram titt som tätt nu. Så det börjar bli riktigt gott. Och nu har Carola gjort varsin sandwich till oss med ost och salami och rostat dem i brödroster. Och så ska vi ha lite kaffe också. Så jäkla gott. Eller hur älskling? Ja, njam, njam. Jag kunde inte hålla mig så jag tog en tugga på min där och så kom jag på att det här måste jag ju visa våra följare hur gott vi har det här nu. Vi har det gott. Ja, vad har det? Han har hamnat det. Vi ska dricka kaffe. Ja, gott. Så jäkla gott. Blir det till middag också då? Jag dreglar så jäkla gott det är. Det är väldigt oroligt i luften nu. Det kan börja blåsa rejält när det är sånt här väder. Men än så länge är det ganska stilla. Och det kan börja spöregna också. Men det kommer bara några droppar än så länge. Här kommer en stor, ganska stor segelbåt med dubbla master. Varav den främre är kortare än den aktre. Vilket inte är helt vanligt. Hallå lilla Harleybutter! Alice! Hallå! Hallå Vanna! Har du varit ute på upptäck? Man har verkligen hamnat på första paket här. När det gäller båttrafiken. För här kommer båtar in och ut hela tiden. Det är jätteskojigt att kolla på dem. En del är stora och en del är små. Men
Det kan ju vara gött att ha någonting att tugga på samtidigt som man sitter och tittar på alla båtar. Så ni vet ju allihopa som följer mig så länge att jag älskar Lidl. Så vi har varit på Lidl. Och så har jag köpt en salsa-dipp där som jag ska testa nu. Och så lite sådana här goda tacochips. Och så den här kommer också från Lidl. Hummus Trio. Den är jättebra. Den kan jag verkligen rekommendera. Lidl. Hummus Trio. Det är 3 olika goda hummus. Och så till detta då en liten dansk färur som jag ska ha. Och Carola kommer strax. Hon ska säkert ha något gött att dricka också. Lite bubbelvatten eller något. Faktiskt också, precis som att det hade vi inte räknat Det med. hade jag inte räknat med. Men en sak säkert, de här ser goda ut. Vill ni kolla? Där borta står vi. Nu ska vi ta en... Ja, vända. Den här är lavan, säger hon och pekar på en Morello. Vad heter det? Jag har fått sån jäkla ischias, vet du. Så jag kunde knappt gå förut. Och jag nu tvingar mig till att promenera. Så nu ska vi promenera bort till hamnbassängen här borta och se alla gästbåtar som ligger där. För det har kommit in massa gästbåtar idag. Det här var fint. Ja, många fina båtar här. Ja, mer än så vet jag väl egentligen inte. Om inte du har något annat på lut. Det här var tyst, ja. Som vanligt. Där ligger en fin motorbåt. Det går som du har bajsat på det lite grann. Ja, tack för den. Det är sant. Men jag har jävligt ont i ryggen, det kan bero på det. Det är en Sweden Yacht, den röda. De brukar vara blåa, jag förstår inte varför de har gjort den röd. Det är en Nimbus. Det är annorlunda stuk på de här nya Nimbus-båtarna. 50 fot nästan. En Albarazzi 41. Den är jättegammal, den är från 70-talet den båten. Sent 70-tal tror jag. Den har en väldigt fin reningslist. Den kanske är utbytt. Nej, den var lite sprucken. Kolla här, en katamaran. Ja. Den är också dysk. Norska bilar är diska båtar. Här är också ställplats för husbilar. De står ju också väldigt bra där. Gör de. Och det är 4 meter mellan bilarna verkar det vara. Här kommer vi fram till hamnbodarna. Jag vet inte. Om vi skulle ta och äta något där eller om vi ska skita i det. Vi ser vad de har. Har de ingen öl så? Det var en liten lajkare. Där har ni vad säger. En norrman. Norsk? Så mycket norrmän det var på parkeringen alltså. Det var säkert 30 norska bilar och 3 svenska. Det var Marianne. Den var ju fin. MS Marianne. Mariestad. Ja, vad trevligt att åka en liten tur med den där. Ja. Fan så vad fin den var. Har en sån att bo på eller inte varit fel. Kulturfartyget MS Marianne. 275 kronor för en tur. Lundins bakficka. Här finns det gott om glass att välja på. Jäklar. Och så chokladdoppad, vad heter det, mjukglass. Jag älskar det. Ibland är jag så fräck så jag frågar om jag kan doppa flera gånger så det blir tjock choklad. Jag tog hon vägen. Nu tappar jag bort den. Nej, där är jag. Hittar du något? Nu heter det, vad ska man säga? Svek mitt, ja vad fan säger man? Ja, skitsamma. Vi beställde varsin laxplanka. Och jag tog en IPA. Och fröken här tog ett litet glas vin. Solen skiner. Och det tyckte vi att
då får vi passa på att njuta medan vi kan. Det har regnat som fasen. Det har regnat rätt mycket. Ja. Så ja, då får man njuta lite. Slå till lite liksom. Lite extra så. För att få en liten extra round-up den här dagen. Eller vad man säger. 58. Nummer 58. Det kan ju bli precis vad som helst med lax. Jag tyckte tjejerna verkar lite apatiska. Det är väl ett tufft ord tycker jag. Nej, Men de var lite apatiska. usch då. Det Som känns, andades när jag kom fram. det känns inte helt... Jag vill inte ha pizza. Jag var inte sugen på en pizza. Alex skafferi heter det. Ja. Ja, vi får se. Snart får vi se. Även ni. Faktiskt också. Precis som att det hade vi inte räknat Det med. hade jag inte räknat med. Men en sak säkert, de här ser goda ut. Vill ni kolla? Fy fan vad gött det ser ut! Fram med mobilen. Jag är glad när det ser så fint ut. Jag var lite tveksam. Ja, men det ser jättegott ut. Det är bara att hugga i nu innan det blir kallt. Vilken tur vi hade. Säger jag. Bara för att jag var osäker om det skulle vara gott. Men det var ju fantastiskt. Jag måste ta kort på er. Stora handbollade regn. Ja, den är ganska stor. Den är inte så snygg, men den var rätt fräck. Det är typ som någon skonare där fockmasten är kortare än stormasten. Från Ålborg. Ålborg har jag varit många gånger. Jag förstår om jag är lite lätt irriterande. Ja, det är med. Jag förstår det. Ja, nu är solen på väg ner och folk kommer en efter en och sätter sig på bänkar och gungstolar och tar med sig egna stolar och ska väl titta på solnedgången tror jag. Vi har haft lite tur, det har regnat idag så att... Nej.